som barn var jag relativt ung och det kändes som att något inte stämde. Vill se en pannkaka gjord av gungfly och frågorna hopade sig. Det var så mycket som jag ville veta. Men vände sig till de vuxna för att få något slags svar, för de var ju gamla redan då och borde känna till en del. Mamma, pappa, varför finns vi? Var kommer vi ifrån och vad är min mening? Det kommer bli bra, det kommer att ordna sig en vacker dag. Ja, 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 det kommer bli bra, någon jävla dag. Ja, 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 det kommer bli bra, det kommer att ordna sig en vacker dag. Ja, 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 det kommer bli bra, någon jävla dag. Problemen och frågorna ändrade karaktär. Sökte svar bland vänner, böcker, musik. Bar på en rebellisk känsla av att inte ha något att bevisa, samtidigt som man vet att det bara är för att ingen har några som helst förväntningar på mig. Någon sa att politik och religion inte räcker till för att fylla tomrummet. Sammanhang, samhörighet. När det känns som man bara vill sätta ett dragspel på trumminan och trycka av, så försöker jag trösta mig. Ja, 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 det kommer bli bra, det kommer att ordna sig en vacker dag. Ja, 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 det kommer bli bra, någon jävla dag. Ja, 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 det kommer bli bra, det kommer att ordna sig en vacker dag. Det kommer bli bra, någon jävla dag. Så blev en gammal själv då, inte fan blev jag klokare för det, trodde jag. Men så var det som att någonting hände. Det var som livserfarenheten och summan av allt äntligen gav ett svar. Och plötsligt visste jag meningen med livet, universum och allting, hur allting hänger ihop. Jag vill dela med mig så vi kan berätta för våra barn, så de slipper noja och undra. Hur kunde det vara så enkelt? Lyssna noga nu, det slutgiltiga svaret är ja, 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 det kommer bli bra, det kommer att ordna sig en vacker dag. Ja, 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 det kommer.